Skriv inte filmrepliker, skriv riktiga repliker. Vad är det för skillnad? Det ska du få lära dig i det här klippet, så häng med. Jag läser så många romaner nu för tiden, ser så många tv-serier och ser så många filmer där manusförfattaren eller romanförfattaren vill skriva coola repliker istället för att skriva riktiga repliker. Det låter som om författaren snarare pratar med sig själv. Det låter inte som om människorna pratar. Jag ska ge några exempel. Vill du ha te eller kaffe? Te är för veklingar. Jag dricker te. Kommentarer är överflödiga. Okej, där har du ett meningsutbyte mellan två personer där den ena låter som en riktig människa medan den andra låter som en tonåring som försöker spela en roll. Det kan ju räcka i några replikskiften, men är det så här sida upp och sida ner så blir det ganska jobbigt att läsa. Det här brukar man kalla för filmrepliker i branschen. Och varför kallar man det? Jo, för att det är ungefär som replikerna lät på 30-40-talet där de stora huvudrollsinnehavarna skulle ha de coolaste replikerna. Många tror att det är så här man ska skriva dialog. Att det är så här det låter när dialog är bra. Men jag kan säga att det här är den lättaste dialogen att skriva. För här behöver man inte sätta sig in i några av karaktärerna. Det är bara att sitta vid tangentbordet och vara lite cool. Nu ska vi ta ett replikskifte som blir mer av en ordlek. Och det är också någonting som författare kan ägna sig åt när man inte riktigt går in i karaktärerna utan mer skriver replikerna för sin egen skull. Här är ett exempel. Vilket år är det? Vilket år är det inte? Kan man fråga sig. Fråga inte mig. Som du ser så tar karaktärerna ord från varandra och gör någonting svängigt av det. Och pågår det här sida upp och sida ner så blir det här också väldigt jobbigt. För vi känner, vi läsare, vi tittare, att det här är inte riktiga repliker. Det här är inte riktiga människor som pratar. Men som sagt, i korta sjok funkar det. Och det kan ju vara så att det är en person som är väldigt osäker på sig själv och fungerar på det här viset. Men då är en annan sak. Då underordnar sig författaren karaktärerna. Nu ska du få göra en övning för att själv testa det här. Och förresten, kom ihåg att prenumerera också så att du inte missar några avsnitt i framtiden. Gör om den här dialogen eller fortsätt på den här dialogen så att den verkar utspela sig mellan riktiga människor. Laddningen mellan personerna ska förstås vara kvar. Varför blir jag stoppad? Fråga dig istället, varför blev du inte stoppad tidigare? Körde jag för fort? Hallå, har vi hamnat i ett frågeprogram på TV? Hoppas du fick med dig något av det här avsnittet och fick du inte det så kommer ett nytt avsnitt snart. Och sen vet du väl att det finns en massa gamla avsnitt här också som du säkert kan lära dig av. Lycka till med romanen!